Hej! Mitt namn är Anna Törnros. Jag är marinbiolog vid Åbo Akademi. Jag är hemma från Vasa egentligen. Biologi har varit något som har intresserat mig alltid. Naturen har alltid funnits nära. Jag tyckte om att vara ute i skärgården, ute på havet. Så det blev på ett sätt ganska naturligt att börja med marinbiologi. Men ordet marinbiologi och den här typen av det där studier och forskning är något som vardagliga människor kanske inte kommer så hemskt mycket in på. Utan det var något faktiskt som när vi letar i högstadiet så tittar man på vad man ska studera och vad man kanske kan tänka sig bli någon gång i framtiden. Och då fick vi titta i massa olika broschyrer. Och sen så hittade jag, där stod det marinbiologi. Och det var någonting som jag sen började fundera, att är det här nu någonting och vad innebär det? Så det var egentligen där jag förstod att det är kanske marinbiologi, det är någonting med havet jag skulle vilja studera och forska i. Det vad jag har forskat i är vad djuren har för roll i vårt ekosystem. Det finns en mängd olika djur som har en mängd olika roller som är jätteviktiga för ekosystemet. De har många olika typer av funktioner. Och det den här mångfalden av olika funktioner som vi har studerat och forskat i. Och för att försöka få fram en bild av vad de här djuren har för roller, vad de gör. Till exempel så är det jätteviktigt att vi har maskar som gräver i sedimentet för att det ska på samma sätt som på land omvandlas och brytas ner. De här gångarna som de här djuren gör i sedimentet är väldigt viktiga för att det ska syresättas. Vi vet att i Östersjön när ni läser i till exempel biologiböckerna eller hör på radio eller media så vet vi att Östersjön mår ganska dåligt. Det är ganska syrefattigt Östersjön. Och det här djuren har jätteviktiga roller för att de ska dra ner syre i sedimentet och syresätta det. Sen har de här djuren också den rollen att de skapar mat för fiskar. Som vi till exempel kan sen äta. Så det kopplas samman också till vad vi vill ha ut av vårt system. Vad är det för tjänster och varor som vi kan få ut av vårt system? Och vi behöver alltså förstå hur ekosystemet fungerar. Den största delen av mitt arbete utför jag faktiskt på kontoret. Jag sitter framför datorn och jobbar med stora datasätt. Jag jobbar med stora Excel-filer där vi har tagit in det data som vi är ute och provtar på somrarna. Vi jobbar på väldigt många olika sätt. Dels genom experiment där vi dyker och tar prover under vattnet eller gör upp experiment under vattnet. Å andra sidan kan vi också vara ute och ta prover från båt till exempel. Är det också många som det där arbetar och jag har också själv varit ute på forskningsfartyg. Det är också väldigt spännande. Det som mitt arbete också innehåller är ju att berätta om min forskning. Det som är absolut roligast är ju att åka ut på konferenser eller seminarium, det vill säga möten där forskare träffas. Och det som är jätteviktigt är ju också att vi som forskare kan påverka hur miljöskyddet ser ut, hur vi ska gå tillväga för att ha ett fungerande system, hur Östersjön ska kunna påverkas och bli bättre. Många av oss pratar direkt med beslutsfattare, politiker. Vi har olika typer av arbetsgrupper där vi jobbar tillsammans med de som faktiskt är ute och planerar våra marina havsområden. Om 10 år så tror jag att de här traditionella metoderna fortfarande kommer att finnas kvar. Vi behöver gå ut och ta prover ute i naturen, hands on så att säga. Vi kommer att kunna använda till exempel satellitdata på ett helt annat sätt. Vi får kartor över områden som vi kan koppla ihop med det typ av data som vi får när vi går ut själva och provtar. Och det som också jag tror att kommer i framtiden att öka och som också väldigt mycket redan nu är inkorporerat i min forskning är det här internationella samarbetet. Som forskare så träffar jag ju otroligt mycket andra forskare från olika länder. Men det här samarbetet, speciellt gällande miljöskydd, är någonting som vi också måste öka för att vi ska gemensamt kunna göra någonting åt våra hav.